Välkomna hit. Tack så mycket. Tackar. Båda uppväxta i Småland, Huskvarna och Jönköping för din del och Nässjö för Dregens del. Mm. Vilka var ni då? Vem var du när du var 15 år, Emma? Jag var fortfarande på så här, men jag var Emma Sjöberg då också, men kanske lite mer religiös. Jag var nog ganska aktiv just i den tiden i Pingstkyrkan och Livets ord. Oj, ja. Livets ord? Jajamensan. Ska man ju göra det, ska man göra ordentligt. Röker, så här typ tala tungor och hela grejen. Jajamän. Nej, jo, ja. Hur lät det eller hur? Ja, det vill jag inte. Det kommer man inte. Det förtränger man när man kommer därifrån. Är det så? Det vill du glömma? Nej, inte alls glömma. Det var, men du frågade vad jag gjorde när jag var 15 och då. Då gjorde jag nog det. Jag åt sockerkakor, stickade och tala tungor. Oj, oj, oj. Dregen, känner du igen dig? När jag var 15, ja. Då bakade jag inte sockerkakor. Talade inte tunga heller, eller? Ja, en småländsk satanistförening. Nej, det var inte. Jag spelade väl precis, började spela rock då. Och sen spelade jag ishockey. Det var ett vanligt sånt. Du spelar ishockey, fast bandy har jag hört är Dregen på något vis. Ja, men det är väl min familj. Min far spelade i landslaget i band. Och mammas kusin vet jag ingen mindre än Bempa Eriksson. Ja. Ja, det är tungt. Det hade kunnat sluta kanske typ i Baltic för din del, eller? Ja, det var väl en... Ja, fast det var väl tur att det inte... Att du inte gjorde det, det tycker jag också. Du, nu ska jag ha en grej här som jag tänkte väcker lite minnen. Den här Dregen. Ja. Har sin egen historia. Ja, det där är min... Kiss-konsert 83. Hur då din Kiss-konsert? Jag fick välja mellan att köpa den eller och åka med min granne och titta på Kiss i Göteborg. Och du valde den här. Det är väl typ det enda jag ångrar i hela mitt liv. Det kan man också förstå. Du, många säger så här, många artister speciellt säger ofta så att de hade en farfar som spelade blockflöjt. De mimade som tvååring till med hopprep och sådär. Var det så för dig också? Nej, det kan jag inte påstå. Började inte så tidigt? Nej, jag började kanske då 14-15. Det var ju så här folköl och moped. Typ Men jag har hört att din musiklärare kastade mest kritor på dig. Jo. Fast jag vet inte om... Jag har aldrig liksom varit intresserad av att spela obo. Så man fick ju inte spela elgitarr och sånt. Det är mycket frireligiöst inom lärarbranschen, tror jag. Det var mitt, var vår fel alltid. Okay. Emma satt där med obon och Nej, så långt gick det faktiskt inte. Det gick inte ens till obo. Men du, Emma, din karriär började som Hawaiian, Miss Hawaiian Tropic of Jönköping. Yes. Vad vann du då? Då vann jag sololja för ett år och freestyle. Och så fick jag åka till finalen i Florida. Så jag var jättenöjd. Och flaska champagne fick jag också. Oj, ja. Det var skön grej. Fick jag ju bort för jag var inte så gammal. Nej. Jag var säkert i publiken då. Kanske var juryn. 89 bildades Backyard Babies, 4 kompisar. Mm. Du och 3 polare från Nässjö. Ja. Vad fick ni för era första gig? Mm. Inte solen. Miss Hawaiian Tropic brudar. Bara så? Vi ska inte snacka om det. Nej, men det var väl typ, vi var ju 15-16 och då var det lite... Vi spelade typ för en backöl och... Brudar och bärs, helt enkelt. Alltså fick man komma in på de ställena, det kanske var 20-årsgräns. Och för att nämligen Emma, efter många år som toppmodell, så har du nu även blivit filmstjärna i en film skapad utav den franska filmskaparen Luc Besson. Han har gjort bland annat Det stora blå, Femte elementet, Leon. Tung gubbe får man verkligen säga. Mm. Vi ska titta på en liten del ur filmen Taxi. Et puis la prochaine fois tu frappes avant l'entrée. Ah, Petra. Je disais pas ça pour vous, hein. Vous êtes toujours la bienvenue. Merci, Maximilien. Alors c'est permis. Il paraît que vous êtes tombé sur un os. Ah, ben je vois que les nouvelles vont vite. À propos de nouvelles, je n'ai pour vous. Le chef est en réunion dans son bureau et il ne manque plus que vous. À nous, personne ne nous a rien dit. Hein. Il suffit juste d'appuyer sur ce petit bouton-là. Vous voyez là? Là où il y a marqué... Power. Entendez ou quoi? J'ai dit dans mon bureau immédiatement. Vous êtes sourd, Emilien? Je le suis plus, chef.
kul va, Dregen? Det är kul. Ja, jag vet inte. Ja. Emma, när man träffar dig så slås man av att du är ett socialt geni. Du är världsvan, du så här, dricker vin på lunchen, konverserar på flera språk och sådär. Är det något man lär sig eller låtsas man? Låtsas gör jag nog inte. Det är mer att min mamma nog uppfostrade mig lite att vara social. Det var ingenting med jobbet att göra, men det är ganska viktigt i mitt yrke i och med att vi jobbar inte med samma grupp varje dag. Man träffar nya människor varje dag, så att man blir nog väldigt social. Men man tänker så här att det är lite av en hel vetenskap att uppföra sig rätt liksom, i olika länder och sådär. Mm. Alltså kindpussar, kyssa på hand och sådär. Om Dregen skulle så här, kyssa dig på handen, hur skulle han göra då för att göra rätt? Typ? Perfekt! Perfekt! Han är från Nässjö! Smålänningar! Innan. Det är nog lite det här med pussar och såna saker. Det är lite olika i Schweiz och Frankrike. Hur gör man då? I Paris så är det ju den här två. Och så ska man helst inte röra med varandra med munnen. Man får inte... Det verkar helt sjukt. Helst ska man i luften. Ja. De var klara. Jag visste hur många gånger vilken sida skulle börja på. Har du varit med om den grejen, Dregen? Jo, fast... Det är skönt med rockmusik lite för att man gör lite som man vill. Hur hälsar du i vanliga fall? Det beror på vem det är jag hälsar på. Som Emma har ju säkert kanske pussats även i Sverige. Om man säger. Eller, nej men kramas är väl, det är ju liksom olika, men som i Japan till exempel, där får man inte, får man inte röra någon. Det är ju kroppskontakt, de blir ju helt... Jag är på att bli skallad när jag skulle pussa en designer. Jag skulle gå fram och pussa och gjorde han så, man får inte röra, jag bara, åh! Dregen, du har blivit årets gitarrist utav Gibson, årets popstjärna utvald utav Expressen Fredag. Det brukar oftast vara sångarna som blir mest uppmärksammade, men det är alltid du som... Men inte av Gibson, va? Nej, men okej. Okay. Men det är alltid du som hamnar på omslagen. Varför är det så? Jag har faktiskt inget svar på det kanske, just nu. Ja, men du är väl typ, har ju sagt att du är den enda coola rockgitarristen i Sverige. Mm, man ska inte lita på allt som jag säger. Men du, Emma, du är ihop med en av världens mest framgångsrika popstjärnor, Uffe Isebase. Ni bor tillsammans i Marbella. Är det så att ni lever ett riktigt jetset liv? Så? Nej, det kan jag inte påstå. Det är väl mycket som kanske verkar väldigt jetset, men allting för att man reser och mycket och folk tycker om att resa och flyga. Det blir bara vardag till slut. Det blir bara hotellrum, man inte ser så mycket. Så det enda vi vill göra när vi är lediga, det är video och ostbågar. Fast det är ju ändå så att ni känner prins Albert och har Kiss på så här midsommarfest och så. Ja, det var ju inte vi som kände Kiss då. Det var jag. Så att nej, ja, det är väl, man är i de här kretsarna och lär man ju känna. Och sen är det faktiskt väldigt mycket trevliga människor som kanske också är, råkar vara kända. Mm. Men framförallt är det ju vänner, så man ser inte den här. Men hur är det då? För att ni känner ju förstås väldigt mycket pengar och har blivit rika och så. Blir det så att man blir lycklig av... pengar? Ja, det hjälper. Nej, det får man inte säga egentligen, men det är självklart, det är bra att känna brängar. Det är klart som fan gör det. Ja. Men, det är ju idiotförklara folk som inte säger att man blir lycklig av pengar. Det underlättar, men du blir inte lycklig. Det är så här, många tror jag glömmer bort kanske sig själva ibland när de förtjänar för mycket pengar. Alltså, de glömmer att ta vara på sitt jag och sitt ego, eller inte sitt ego utan sig själva. Och då blir pengar ett substitut och de blir aldrig lyckliga om de inte får mer och mer och mer. Och där tror jag man kan hamna i en snöbollseffekt. Man blir snålare när man får mer pengar. Men du, money rules, säger du, Dregen. Man idiotförklarar folk som säger att man inte blir lycklig av pengar. Varför då? Det är väl bara för att inte ha några pengar. Men är det så då att de där, för jag tror att det är väldigt många då som vill tjäna mycket pengar, alltså, och bli framgångsrika och så. Alltså, det har ju varit väl en drivkraft också för dig och Backyard Babies och sådär. Är det så att de där värderingarna och så och drömmarna förändras när man väl har pengar på banken? Liksom? Till slut så det spelar ingen roll. Hur rik kan man bli? Blir man någonsin nöjd? Det är en fråga som man kan ställa sig kanske. Och jag känner inte att när jag började jobba som modell så gjorde jag det för att nu ska jag bli rik. Så det var en rolig grej och sen råkade gå bra och så var det folk som betalade. Vad ska jag tänka? Du tackar nej. Nej. När de betalar för det. Så att det blev som en... Jag är bara tacksam. Jättetacksam. Men du har ju sagt att ni är så villiga att hora er till framgång. Ja. Vad menar du med det? Ja, jag sitter ju här.
Jo, men alltså... Man kommer liksom till en nivå då som i Sverige där man... Vi nästan har sålt en guldskiva. Och egentligen är det ju otroligt att folk köper det här i så stor upplaga ändå. För det är ju lite smalt på något sätt. Och kan jag då vara med på Renne till exempel och vara den jag är, så kanske det sitter folk här som inte har våra skivor och tycker att den här snubben är... Det var bra, då köper de den. Men du har även... tjänar jag pengar på det. Men du har ju även gjort reklam nyligen. Och då undrar man... Vad då för reklam? Ja, men den där Fruit of the Loom tänker jag på bland annat. Ja, men det var ju för att det var systrarna Graf. Men du, skulle du kunna tänka dig att göra reklam? Alltså så här, typ, även rockstjärnor borstar tänderna, gör som Dregen, köp Pepsodent. Typ så. Alltså, om ja, då skulle det nog vara en jävla massa stål. Egentligen tror jag. Vad har du för framtidsdrömmar? Hur ser det ut för dig? Vad tänker du? Jag får alltid den frågan vad jag ska göra sen. Jag ska kunna säga att jag ska bli tandläkare. Eller nej, men jag tänker egentligen inte så mycket på karriären. För jag har faktiskt drömmar att hålla mig frisk och må bra och få en familj en dag. Faktiskt, för att jag har så många människor som har gått bort just det senaste året omkring mig. Och det har varit lite jobbigt. Det ställs man lite just här med pengar. Det blir helt plötsligt ganska ointressant. Mm. Så det var lite så här jobbigt nästan det här året. Så jag känner att drömmarna är att må bra och få ha det som jag har det nu. Jag behöver inte mer alls. Jag är jättetillfredsställd. Mm. Hur är det för dig då, Dregen? Är det så här morfar Dregen så småningom som... Säkert. Mm. Många, kanske. Ja, fast jag är liksom... Då garvar folk. Ja. Det är ju rätt speciellt. Det är svårt att tänka sig det. Passa er. Nej, men det är väl klart. Men alltså, jag försöker ju på något sätt... Jag går ju så här hela tiden. Med flit på något sätt. Och bara kör på tills man trillar. På något sätt. För du har sagt att du tänker inte leva tills du blir 100 för att knyta an till Emma här. Det ingår liksom inte i min livsfilosofi att man ska bli 100 år. Men är det alltså, jag är ju egentligen på pappret 100 år om man ska gå igenom alla saker jag har gjort så fan. Ja. Men är det riktigt sant då egentligen? Är det inte så här att liksom vilja lite så här, som Emma säger, må bra och ändå liksom... Alltså umgås du aldrig med tankar som att säga jag borde motionera lite mer och äta lite mer sallad? Typ? Men alltså jag tror att folk tror att jag inte lever... Jag käkar för fan sallad. Ja, men alltså... Jag dricker vodka. Jag tror att Emma Sjöberg dricker ju vodka. Jag dricker vodka också. Så att du måste dricka som det jag menar att man skulle vara. Jag tycker mer att man ska må bra. Så hur man nu gör det. Det är ganska tråkigt att träna. Jag tror att det sitter mer här uppe om man mår bra än på något sätt. Men du, alltså, de liv som ni lever känns ganska fjärran från de här småländska skogarna. Längtar ni tillbaka eller saknar ni Småland och landet? Säger du? Ja, mamma och pappa är kvar där nere, ute på Ramsjöholm. Så jag är väldigt mycket där, och syster och systerbarn. Så fort jag är ledig så... Det är en till, jag älskar det, men jag skulle nog inte tänka mig att flytta tillbaka till Jönköping. Det tror jag inte. Men man vet aldrig. Inga planer på att flytta tillbaka till Nässjö när rockkarriären är över, Dregen? Nej, jag ligger nog på, jag vet inte, Bahamas med en hemrullare och en margarita i solsken. Okay. Och bara garva. Tack för att ni kom hit, Emma Sjöberg och Dregen. Tack. Det är strax dags för en paus. När vi kommer tillbaka så möter ni Christina Weyborn som ska lära mig att rida rodeo. Dessutom en av världens roligaste män, Robin Williams. Men innan dess, en gammal klassiker. Kommer ni ihåg deckaren Columbo? Jag stötte på honom som hastigast utanför Beverly Hills Hotel där vi förde en något förvirrad konversation om pengar. In the minds of people without money, it doesn't mean as much as they think it means. But in the minds of people with money, they know how much that...
sun.